Innan videon så tänkte jag göra en unboxing av min glossbox. Jag fick hem den här idag. Jag kom precis hem från skolan och jag gick precis ut och hämtade den här i brevlådan. Och jag har inte sett någon så här glossbox unboxing på YouTube eller någonting. Så jag har ingen aning om vad som är i den här boxen, så det ska bli spännande. Och ni får ursäkta röran i bakgrunden, men man kan väl inte alltid ha fint hemma, eller hur? Men ja, vi kör väl. Nej, jag klarar inte att öppna den här. Jag ser glossy magen ut. Gyllene sommar. Jag gillar de här tidningarna faktiskt. De ger mycket bra tips på typ produkter och sånt. Så de här är absolut värda att läsa. Förut kastade jag bara bort dem, men alltså, de är värda att läsa. Så här ser boxen ut. Den är rosa som vanligt. Men det gör inte mig något, för jag älskar rosa. Den här boxen heter Beauty's Golden. Det står att i den här boxen så får man testa en full-size produkt. Nummer uno. Nekin. Doktor 1 Dandruff Treatment. Vad kan det vara? Det är väl något sånt här. Det här är ett återfuktande shampoo. Som ger ett friskt och glansigt resultat. Och det innehåller en naturlig blandning av antioxidanter och passar alla hårtyper. Originalprodukten är 250 ml, det här är 50. Och originalprodukten kostar 165 kronor. Så det här är då ett shampoo, ska se om det luktar något. Det var en sån här grej här. Nej, jag känner inget, eller det luktar bara lite typ vanligt shampoo. Nästa är från The Body Shop och det är en Honey Mania Body Butter, ny lansering. Det är en body butter, yay! Och det här är typ lukten honung. Och honung vet inte jag om jag tycker om. Den luktade fräscht. Och det här är då en ny produkt. Jag har aldrig sett den här smaken eller lukten förut. Och jag behöver inte läsa för jag vet ju vad body butter är. Men originalprodukten är 200 ml. Fast det finns ju såna här att köpa också. Den som är 200 ml kostar i alla fall 185 kronor. Nästa är från Mix. Eller M-I-X-X. Och det är en shower gel. Och det är också en ny lansering. En frisk doft som är full av positiv energi. Originalprodukten är 30 ml. Konstigt, för den här är 50. Den kostar i alla fall 295 kronor. Jag känner typ ingenting. Jo, den luktar fräsch. Så den. Nästa, Be a Bombshell Onyx Black Eyeliner. Eyeliner med en enkel applicering och lång vattenfast hållbarhet. Håll pennan mot ögonfransarna när du målar så att du får en snygg tunn linje som får fransarna att se tätare och längre ut. Originalprodukten kostar 120 kronor och det här är originalprodukten. Och den här såg väldigt lyxig och fin ut. Så, och oj, det var en ganska tjock sån här. Men den gör ganska tunna linjer i alla fall. Ja, så ser den ut. Den verkar bra, så att ska absolut bli roligt att testa den. Och det sista är från Claudia och det är ett nagellack. Men det här är originalprodukten och den kostar 45 kronor. Och jag fick i färgen Manicure Pink. Vilket var en fin ljusrosa färg. Så det här kommer jag absolut ha användning av. Jag älskar rosa om ni inte visste det. Och sen fick man lite extra grejer. En Max Energizing Woman parfym. En sån här testparfym. Några reklam. Mer reklam. Och mer reklam. Så det var produkterna som kom med i månadens glossbox. Jag tycker den verkar helt okej. Men jag vet ju inte, för jag har inte testat någon av produkterna. Men om ni vill ha review på någon produkt som jag fick, så kan ni kommentera vilken, så kanske jag kan fixa det. Men annars så får ni ha en jättebra dag. Så hörs vi. Hejdå!